Men vad jag menar är när man ser ett problem framför sig som man är en del av mm. att kunna få se, så här har jag bidragit till att det blev ett problem. Bra, då ska jag fixa min del, ta ansvar för mina handlingar. När började du göra det och, och hur kom det sig att du... Jag tror det började med det här att jag förlorade allt. När jag hade väl förlorat allting och, och satt där du behövde bygga upp mig. 2009 när du ja, blev av ja. med alla dina pengar. Ja. Um, men det var inte bara att jag blev av med alla pengar, det var att i den handlingen så klippte jag band med väldigt mycket saker, väldigt många personer um, och började en resa med... Jag har sex ord, vet du, du kommer att skratta åt det, men det är lika bra att jag säger det. Jag har sex ord som jag använder för allting. Det är Who, Where, When, What, Why, and how. Och jag följer dem hela tiden. Det spelar ingen roll vad jag har på gång eller vad jag gör. Jag frågar alltid mig själv. Varför gör jag det här? Hur ska äh, jag göra äh, det här? Nej, jag ska göra det. Vem jag ska göra det med. Och sen sist, är varför?